شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም አና አሁን ሰላህ الدين مسحاونا سيم ካብናይ ሲአርጂ ስቱዲዮ ዝበለጸ ማዓልት ዝበለጸ ቃል ደም ፕሮግራም ሒዝና መጽና ኣለና Hejsan Gus församling, det här är Broder Saladin med Broder Sem från CRG Studio med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. Lom ድማ ነዝ ማዓልት ዝኸውን ህይወት ቃል ክንካፈሊና Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. ሎም ንካፈሎ ቃል ፍርሕ ንስዕረሉ መንገዲ ይድብል እዩ Och dagens ord det är hur man besegrar rädslan. ሪኹም ፍርሒ ካብ እግዚአብሔር ኣይኮነን Rädsla kommer inte från Herren. ኣብ ህይወትና ስለምንም ነገር ኣፍርሕ ክንነብር እግዚአብሔር ፈቃዱ ይኮነን Det är inte Guds vilja att vi ska leva i fruktan i något av våra områden. ነገር ግን እዚ ፍርሕ ኣብ ህይወትና ወይ እንተዳ መጽኢሎ ኮይኑ ወይ ድማ እንድሕር ክመጸና እንተዳ ይደልሎ ኮይኑ ግን ብኸመይ ዓይነት መንገዲ ኢና ሲዕርና ይንሓልፍ Men om rädslan försöker få grepp i våra liv, hur kan vi besegra över den? ይከኣል እዩ ካብ ፍርሒ ወፂኻ ምንባር Det är möjligt att leva utan fruktan. መጽሓፍ ቅዱስ ኣዝዩ ብዙሕ ጥቕስታት ተጻሒፉሎ ኣይትፍራሕ ድብል I Guds ord så har vi många verser där det är skrivet frukta inte. ምክንያቱ ፍርሒ ካብቶም ሓደ ንህይወትና ዘባላሹ ናይ ጸላኢ ማህረምቲ Och det är för att fruktan är en av de verktyg som fienden använder för att förstöra våra liv. መጽሓፍ ቅዱስ ኢያሱ ምዕራፍ 1 ጥቕስ 9 Om vi går till Joshua kapitel 1 vers 9. ጽናዕ ትባዕ ኢለዶ ኣይኣዘዝኩኻን እግዚአብሔር ኣምላኽካ ኣብ እትኸዶ ኩሉ ምሳኻ እሞ ኣይትፍራህን ኣይትሸበርንካ Och det står så här: har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Var inte rädd eller förfärad, för Herren din Gud är med dig vart än du går. ኢያሱ ኣብዚ ጉዕዞ ንመጀመርታ ኸይዱ ወደ ይፈልጥ ጎደና ኢሉ ኸይደሎ I det här stadiet så gick Joshua på en väg som han inte hade gått tidigare på. ማለት ኣቲዎ ዘይፈልጥ ናይ መሪሕነት ፖዚሽን ኣቲዩ ዘሎ Han gick inte i en position av ledarskap som han inte tidigare haft. ነዚ ተዋሂብዎ ዘሎ ናይ መሪሕነት ስፍራ ግን ብግቡእ ክፍጽሞ እንተዳ ኮይኑ ናይ ግድን ኣብ ህይወቱ ክጥንቀቀሉ ዘሎ ፍርሒ Och om han ska kunna klara av den här ledarskapspositionen som han har fått så behöver han vara försiktig för en sak, det är rädslans. ካብቲ ሓደ ንራኢናን ንሕልምናን ከምዘይ ንፍጽሞ ዝገብረና ኣብ መንገዲ ደትርፈና ፍርሒ Om det är någonting som gör att vi inte lyckas med vår vision och våra drömmar i våra liv, det är rädsla. ስለዚ ንኢያሱ ደድሕሪ ሙሴ ነቲ ህዝቢ ክመርሕ እግዚአብሔር ምሰተስኦ ኣብ ማእከል ብዙሕ ከፍርሕዎ ዝደልዩ ጸላእቲ ከም ዘለዎ ኣምላኽ ስለ ዝፈለጠ ኣይትሸበር ኣይትፍራሕ ኢልዎ Så när Gud ville resa upp Joshua efter Moses bortgång så visste han att det fanns saker som kunde göra Joshua rädd. Så innan han skickade han så befallde han, var inte rädd och var inte förfärad. ክልተ ዓበይቲ ነጥቢ ንፍርሒ ኣብ ህይወትና ንስዕረሉ ፍርሒ ድማ ናባና ደጊሙ ከምዘይ መጽእ ንገብረሉ ክነግረኩም Jag kommer berätta för er 2 punkter som gör att vi kan besegra över rädsla, som gör att rädslan inte får grepp om våra liv. ንኢያሱ ቅድማ ኣይትፍራሕ ምባሉ እግዚአብሔር እንታይ ኢልዎ Vad sa Gud till Joshua innan han sa till honom, var inte rädd? ከምዚ ኢልዎ ጽናዕ ትባዕ ኢለዶ ኣይኣዘዝኩኻን እግዚአብሔር ኣምላኽካ ኣብ እትኸዶ ኩሉ ምሳኻ እሞ ኣይትፍራሕ ኣይትሸበርካ Och här står det, har jag inte befallt dig att vara stark och frimodig? Och på den andra översättningen står det, för Herren din Gud är med dig vart än du går. Så var inte rädd eller förfärad. ስለዚ እቲ ቀዳማይ ንፍርሒ ብህይወትና ንስዕረሉ ኣብ ንኸዶ ኩሉ እግዚአብሔር ምሳና ምዃኑ ምሕሳብን ምዝራብን Så den första punkten som gör att vi besegrar över rädslan, det är att förstå att veta att Herren din Gud är med dig. Att veta det och tala ut det. ምክንያቱ ኣብ ኣምላኽ ምሳ ያሎ ዝብል እምነት ኣብኡ ትብዓት ኣሎ I det tron där man säger Herren min Gud är med mig så finns det frimodighet. ስለዚ ንውሽጥና ሓደ ቃል ክቆጻጽሮ እንድሕር ኮይኑ በሐሳብናን በአፍናን ቃል ቆጻሎ Och om vi vill att någon tanke ska kontrollera vår inre så behöver det ordet finnas i våra tankar och vi behöver tala ut det. ማለት ደጋጊንኩም ኣብ ኩሉ ተኣትዎ ጎደና እግዚአብሔር ምሳኹም ምዃኑ ሕሱቡ Så ni behöver konstant tänka på det och tala ut det att Herren din Gud är med dig. እዚ ነገር ብዛሓሰብኩሞ መጠን ናትኩም እምነት ሓፍ ክብል ክጅምር Och med det mått du börjar tänka på det här så kommer er tro växa också. እንደገና ድማ በአፍኩም ነቲ ተሓስቦ ዘለኹም ድማ ተዛረቡ Och efter det att tala ut det ni håller på att tänka era tankar, tala እዚ ut det. ድማ ኣብ እምነት ከም ትጸንዑን ከም ትብርትዑን ክገብረኩም እዩ Och det här kommer göra så att ni står fast i tron och fortsätter. ማለት ኣምላኽ ምሳኹም ምዃኑ ንመንፈስኩም ሓቅ እንተደኣ ኮይኑ Om Gud är med er och ni är övertygade i er ande, በፍጹም ናይ ፍርሓ ዓለም ናባኹም ኣይቀርብን እዩ då är det omöjligt att rädslans ande ska kunna nå er. እቲ ካልኣይ Och den andra punkten,
እግዚአብሔር ከም ዘይገድፈኩም ምእማን Och det är att lita att Gud kommer aldrig att lämna er. አምላኽ ምሳያሉ ሌልካ ምእማን ሓደ ነገር እዩ Att tro att Gud är med dig är en sak. እዚ ምሳይ ዘሎ አምላኽ ፈጺሙ አይገድፈንን ይመባልካ ኻላይ ነገር እዩ Men att veta att den här Guden som är med dig att kommer aldrig överge dig, det är en annan sak också. ኣብ ኩሉ ዓይነት ናይ ህይወትኩም ጎደና ተሓልፍዎ ኣብ ብርትዕ ይኹን ኣብ ድኻም እግዚአብሔር ከም ዘይገድፈኩም እመኑ Så i vilken en situation du går igenom i livet, om det är i svaghet eller i styrka, var medveten att Gud kommer aldrig lämna dig. ኢያሱ ምዕራፍ 1 ጥቕስ 5 Om vi går i Joshua kapitel 1, vers 5. ሙሉእ ዕድሜኻ ዝቃወመካ ሰብ የልቦን ምስ ሙሴ ከም ዝነበርኩ ምሳኻ ድማ ክኸውኔ ኣይሓድገካን ኣይጠንጥነካን Så står det, ingen ska kunna stå emot dig under alla dina livsdagar. Så som jag var med Mose, så ska jag också vara med dig. Jag ska inte lämna dig eller överge dig. ሪኹም እግዚአብሔር አምላኽ ንኢያሱ ሓደ ነገር አርጊጹ መጀመርታ ንውሽጡ ይእምነሉ Här ser vi att Gud håller på att först övertyga Joshua i hans inre. እዚ ንውሽጡ ከእምኖ ደሊ ዘሎ ነገር ድማ ኣብ ህይወቱ ብዘይፍርሕ ከምብሮ ዝኽእል ነገር እዩ Och det han vill övertyga honom i hans inre, det är att han inte behöver frukta för något i hans liv. አምላኽ ባዕሉስ ንኢያሱ ሰቢኹ Så Gud själv predikade för Joshua. ኩሉ ጊዜ ምስኡ ምዃኑን ፈጺሙ ከም ዘይሓድጎን ኣእሚንዎ Och han övertygade honom att han är alltid med honom och han kommer aldrig överge honom. ስለዚ ኢያሱ ንህዝቢ እስራኤል ሒዝዎም ክኸይድ ከሎ ዝተዋግኦም ከተማታት ካብኡ ብዕጽፊ ዓብይ ነይሮም Så de platserna som Joshua skulle gå och erövra, de platserna och de personerna var mångdubbla än vad Joshuas och hans mängd var. ግን ኢያሱ ነቲ ምስኡ ዘሎ ህዝቢ ዘይኮነስ ነቲ ምስኡ ዘሎ ኣምላኽ ድርኢ እምሮ እዩ ነይርዎ Men Joshua hade en tankesätt där han inte såg de människorna som var med honom utan den Gud som var med honom. ኣብዛሃለኹም ኩነታት ሃሉ ኣብዛኣተኹም ጎደና እተው እግዚአብሔር ምሳኹም ይቀፂሉ ኣይገድፈኩምኒ በዚ ትቡ Så oavsett vart ni går igenom, var övertygad att Gud är med er och han kommer aldrig överge er. Så var frimodiga i det. ነዚ ዝኣመንኩሞ እምነት ከዓ ተዛረቡ Och det tro som ni har talat till er nu, tala ut det. እንተ ደኣ ናይ ፍርሒ ስምዒት ክስምዐኩም ጀሚሩ ቀልጢፍኩም ኣፍኩም ክፈቱ Så om ni känner någon rädsla i er inre, tala ut det snabbt, det ord som jag tror. ፍርሒ ባይ ኣይሰርሕኒ ኣምላኽ ያበይ ኣሎ ብሎ Börja tala ut, fruktan funkar inte över mitt liv, Herre min Gud är med mig. በዚ መገዲ እዚ ጻድቕ በእምነት ይተብዕ ኢሉ ወይ ብትብዓት ክትነብሩ ኢኹም Det är därför Guds ord säger den rättfärdiga lever av tro, så var frimodiga. ኣምላኽ ሰማይ ይባርኩም Gud välsigne er.